Ja, man undrar vilken hårfärg jag fan ska ha. Jag har kunnat se dig. Jag har sett både på TV, jag har sett dig lite annorlunda som pratar. Men jag visste inte vilken klänning du har. Ja, ålder och glasögon. Otroligt stark bok du har skrivit, som berört mig verkligen på djupet. Häftigt. Ja, det är häftigt. Så det är klart att det är spännande att träffa dig. Ja. Och lite pirrigt också. Ja, det är det. Jag tycker det är pirrigt att träffa dig. Ja, precis. Du har läst en ny bok. Ja, och utan och innan och sådär. Verkligen, jag, vad jag fick göra är liksom, för att kunna regissera det här, det är liksom tanka mig med hela det här stoffet. Hela det här, som ett blodomlopp, känner jag. Det känns overkligt på ett plan, att någonting kan bli så intressant för någon annan så att man vill gå vidare och göra ett nytt konstverk, eller ett nytt verk eller en annan liksom scenvärld, blir det ju. Det där är ju läsarens inne och hamnar på scen. Och det ska bli kropp. Kropp, ja. Boken blir kropp. Ja, boken blir kropp. Du menar att det är en urberättelse? Det är en urberättelse och den existerar idag. Den fanns på 70-talet, den fanns på 80-talet, 90-talet, den kommer att finnas på 2010, 2020-talet. Barn som vaknar med fulla föräldrar, alkoholproblematik eller våld på den delen. Och en sak som gjorde mig väldigt glad, det var det här att ni inte värjer för det svåra i boken. Nej. Det har varit en skräck hos mig att tolkningar skulle värja för problematiken. Ja. Och det har ni inte gjort, och det glädjer mig oerhört mycket. Så att det är ändå det som är bokens kärna. Ja. Att människor som, de gör ju varandra ohyggligt illa i sina längre människorna. Det är många missförhållanden och det är brister och det saknas mat, kläder och omsorg. Vuxenvärlden krackelerar och de här barnen vet ju inte om hur illa de har det. Nej. Och det gör ju att de gör det som barn gör normalt. Mm. De leker, de går i skolan, de uppträder och sådär. Även om de gör varandra ohyggligt illa så är de ju inte onda. Och det tror jag har varit min ambition. Att ändå skildra att det kan finnas gott och ont samtidigt. Vad har du tagit, om du ska göra en lista, en snabb lista på vad är det som har stuckit ut för dig i boken som du känner att det här blir teman som jag lyfter fram i teatern? Nummer ett har väl varit barns liksom överlevnadsförmåga i en sån utsatt miljö. Det har varit liksom ett starkt sånt tema. Titta på det. Hur kan man gestalta det? Då har det varit viktigt att plocka fram Lena och vänskapen också. Mm. Alltså det har varit barns utsatthet i en sån typ av miljö. Det är ett sånt tema. Och det andra, och överlevnadsförmåga. Och det andra har varit identitet, alltså krocken att ha föräldrar som kommer från ett annat land in i det här samhället. Det tycker jag är jätteaktuellt. Med så mycket liksom folk som invandrar och hela det vi lever med hela tiden. För mig har det varit jätteaktuellt. Vi lever ju i en sån värld. Hur mycket är samhället, hur mycket är jaget, hur mycket är identiteten, hur mycket är språket? De bitarna kan jag engagera mig jättemycket. Vi har ju valt att berätta det, och det kanske upplevde från ett liksom 14-årsperspektiv. Väldigt subjektivt. Från en 14-årig som försöker liksom förstå och se. Alltså det finns någon gräns och det finns Finland. Det är någonting som inte hänger ihop i min värld. Då kunde jag valt att berätta från en vuxen perspektiv. Men det har känts väldigt viktigt. Barnperspektiv. Att hitta barnperspektiv. Mm. Och det är så vi jobbar med hela tiden. Vad som än görs på scen. Det är väldigt roligt. I 14-åringen som ni då har valt att lägga ner, att där kan man tillåta sig att vara naiv. Exakt. Ja. Där, man behöver inte ha svaren. Nej. Som man fattar inte kanske. Nej. Och det ger ett väldigt utrymme. Ja, en öppenhet. Ja. Och det är det vi försökte jobba med på alla perspektiv. Rumsligt, allting. Tillåta sig det perspektivet helt enkelt. Det blir ett rum som jag kan säga som en
ska man beskriva detta? Det är som en hud, en hinna. Okej. Okay. För det är ett rum som kan bli hem. Mm. Inte att du håller på och byter hela tiden, men genom handlingarna. Mm. Det är människor som kommer in, kan glida in genom sprickor in i rummet. Mm. Så finns egentligen är du inne i Lena. Det är sådana här paketgolvet. Men vi kan inte springa runt i alla dessa miljöer som du springer omkring i boken. Men de finns ändå mer som en ljudvärld. Mm. De kommer finnas, du kommer höra, du kommer, man, genom musiken och genom en ljudvärld så kommer man ändå höra liksom trappuppgången, känslan av människorna runt omkring, mamma och pappa som bråkar. Till exempel några av de här bråken som är obehagliga, ibland är de bara i ljud. I ljuden, det tror jag bara. När pappa går ut och blir utkörd av mamma och står och skriker utanför. Mm. Och sen kastar in en sten. Mm. Ska vi göra allt detta på scen? Då kommer de här barnen. Ska vi gestalta allt? Eller är det upplevelsen av att pappa blir utknuffad av mamma och står och skriker? Essensskillnaden mellan Sverige och Finland. Det är så... Det är så mycket likhet då. Alltså, det beror på vilket perspektiv man har när man tittar på världen. Man kan ju på ett sätt säga att vi har mer gemensamt. Alla människor på hela jorden har mer gemensamt än inte gemensamt. Mm. Nej, men de är, det finns absolut kulturella skillnader. Ja, det är. Som är väldigt påtagliga. Och som jag har känt att man inte heller liksom pratat om. Samtidigt som vi har den här historiska gemensamt. Och det som jag tycker är intressant är att storebror och lillebror perspektiv. Som finns. Helt i onödan. Helt i onödan, men det finns där. Hela tiden, men det har färgat otroligt mycket. Ja, det har gjort det. Sen också skillnad tycker jag med krigen som har funnits där, som inte funnits på samma sätt här i Sverige. Jag har alltid känt den skillnaden. När jag kom från Åboländska skärgården, Korpo då. Jag menar, det var alltid några som har förlorat. Alltid. Någon. Mm. Den är viktig att berätta för att den existerar. Den har funnits tidigare och den finns varje dag nu. Och den kommer att finnas varje dag i framtiden hos människor. Inte bara i Sverige utan i Finland, i Norge, Danmark, i Tyskland, överallt. Mm, mm. Och det tror jag är själva grejen med att den här berättelsen är viktig. Samtidigt som väcker man och visar man så kan det också ske en förändring hoppningsvis. Ja. Eller någonting. Mm. Att man vågar tala om de här ämnena eller hur barnen upplever det. Eller kunna stötta föräldrar kanske som hamnar i lägen. Ja, eller? Jag tycker att boken har visat det. Att kring effekterna av att skriva en sån här bok eller visa en sån här pjäs blir ju att svåra saker blir talbara. Vad är Finland för dig idag nu efter du har du bor här och lever här och vad är det för dig idag? Finland har ju blivit en gåtfull plats i mitt liv eftersom alla i min släkt har levt och verkat där. Jag har själv aldrig levt och verkat där. Mm. Men nu med Eva genom sina längorna och allt som har hänt i mitt liv de senaste åren så har det blivit mycket en reparationsplats. Det har blivit en reparation som är i Finland. Så det har fått tillbaka Finland mycket. Inte minst genom det här projektet. Att det är så roligt att jag har på något sätt lyckats bli en länk. För alla de här finlandssvenskarna, svenskarna och finnarna och sverigefinnarna nu jobbar tillsammans. Jag känner det som en helande process. Det är otroligt roligt tycker jag. Jag känner mest att jag kommer att säga något nytt. Det kommer nog känna. Eller nytt och... Ja, jag kommer känna igen det. Det hör jag ju. Och när jag har läst manuset så är jag klart att känna igen det. Men det blir ändå nytt. Det blir så häftigt med den här fysiska kroppen på scenen.